Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag ska svara på ett par frågor idag. En fråga från chatten nu senast och en fråga från kommentarsfältet. Men innan jag gör det så vill jag läsa en kommentar från Magnus som handlar om kommentarerna i sig. Tydligen så är det så att det är jättemycket problem med YouTube nu generellt. Censuren i kommentarsfältet är helt löjlig. Man vet snart inte vad man kan skriva. Länkar går nästan, eller jag har vissa länkar, men många länkar går bort. Och även ord när man inte, man förstår inte alltid varför inte de får visas. Men det får de inte, för då censureras kommentarerna. Och sen då helt normala kommentarer också, som efter några månader helt plötsligt visas i mitt spamfilter som inte har synts tidigare, som då inte har blivit godkända. Det är många som inte får aviseringar, det är många som får aviseringar bara ibland. Det är många som blir av med sin prenumeration, som måste prenumerera på nytt. Och så då någonting nytt här som Magnus och några till har noterat. Och då skriver Magnus så här: vi är några stycken som märkt att en del kommentarer trillar bort. Trycker man på, alltså, och då inte trillar bort i att på så sätt att de censureras eller att de hamnar i mitt spamfilter, utan att de bara inte syns. Och då fortsätter Magnus att trycker man på sortera efter och väljer nyast, får man se nyast först, så ser man fler kommentarer. Så tycker ni att det är få kommentarer under videon, eller om ni bara vill vara på den säkra sidan, så sortera om dem, så dyker tydligen fler upp. Ja, är det så pass enkelt att man kan fixa det själv, så är det jättebra. Tack för tipset, Magnus och company. Det var det. Idag blir det lite hälsoinriktning. Och i det så vill jag passa på bara att nämna. Jag har tidigare varit väldigt mycket fokuserad på naturlig hälsa. Medan jag drev bloggen och var aktiv i diverse hälsogrupper på Facebook och på andra ställen. Så var mitt fokus väldigt mycket på naturlig läkning, på hälsa, naturlig hälsa och läkning. Det är fortfarande en del av min övertygelse, min livsstil, alltså hur jag ser på saker och ting, mitt förhållningssätt. Men det är inte längre, det är inte YouTube-kanalens primära syfte. Det finns så många andra som jobbar med naturlig läkning på olika sätt och som har det som sitt huvudtema. Som sin huvudsakliga inriktning. Och det har inte jag längre. Jag kan nog säga att jag hade det tidigare. Jag blev bara distraherad av en lock som stod rätt ut. Lite så här professor Kalkyl, det var min frisör ibland. Men i alla fall. Tidigare så var det var min inriktning tidigare var naturlig hälsa och personlig utveckling. Nu har jag fått en mycket smal, eller både bredare och smalare, men så tillvida att jag fokuserar på, eller kanalens inriktning är uppstigningen. Och allting jag har gjort tidigare, det är en del av detta. Det, liksom, det ligger som en grund och det är användbart, men det är inte där jag har mitt fokus längre. Och det är inte, alltså jag har inte aktivt valt det, utan det är den vägledning jag får. Och i och med det så har jag naturligtvis aktivt valt det. Men det är så det kommer att se ut. Att den här kanalens uppgift är att hjälpa kollektivet i uppstigningen. Vilket innebär att jag rekommenderar gärna och ofta naturliga läkningsmetoder och naturlig läkning. Men jag kommer inte att gå in i detalj på olika saker som jag kanske har gjort tidigare. Utan jag rekommenderar den uppsjö av väldigt skickliga naturläkare, alternativterapeuter och sånt som finns i vårt land, i vår värld på olika sätt. Det finns också icke-skickliga, men jag rekommenderar att man väljer de skickliga. Det är inte så att alla är lika bra, så att man bör välja med känsla. Jag kommer att fortsätta prata om hälsa, men jag kommer att göra det mycket mer ytligt. Och mer med hänvisning till att
vilka typer av metoder man kan använda, men inte sen hur man går vidare och gör det, utan det lämnar jag med varm hand till andra. Detta är dock lite grann en hälsospecial, men det är på det temat fortfarande, så att jag kommer liksom inte att ge den typen av rådgivning som man kan få hos en skicklig näringsterapeut eller kinesiolog eller homeopat eller bodycoterapeut eller frekvensterapeut eller någonting, för det gör de mycket bättre än jag. Mitt jobb är ett annat numera. Med det sagt så skriver Lise Norén så här. Vad gör man istället för att ta medicin för hjärtflimmer som blodförtunnande och pulssänkande? Och där är där kommer vi direkt in på det. Därför att vad man gör är att man tar kontakt med en skicklig och erfaren, väletablerad och kompetent alternativterapeut som verkligen kan sin sak. Och så går man på orsaken till varför man har hjärtflimmer istället för att hitta naturliga metoder för att dämpa symptomen. Det är väldigt vanligt att vi som kollektiv, vi är fostrade in i skolmedicinens förhållningssätt till sjukdom och hälsa. Och i den fostran så säger man att har man någon sorts problem så dämpar man symptomen med läkemedel. Och sen när symptomen är borta, då räknas man som, på något konstigt sätt, så räknas man som frisk. Man tar i och sig 7 läkemedel varje dag, men man räknas ändå som frisk för att man inte har några symptom. Eller man betraktar sig som frisk. Och av den anledningen, så när man då börjar vakna upp till agendan bakom sjukvården och vad läkemedel egentligen gör med kroppen, så är det väldigt lätt att, och helt naturligt, att första steget är att okej, vilka naturliga tillskott kan jag ersätta mina läkemedel med? Därför det är så man är van vid att jobba, det är så man är van vid att tänka, det är så man är van vid att man gör helt enkelt. Jag har för högt blodtryck, jag behöver någonting som sänker blodtrycket. Om jag tar bort min blodtrycksmedicin, vad ska jag då ta istället? Det är så liksom våra hjärnor är programmerade att resonera. Och det finns förvisso en hel del naturliga preparat som gör ungefär motsvarande som olika läkemedel gör, fast då utan de förgiftande biverkningarna. Som till exempel då i fallet med hjärtflimmer, blodförtunnande, pulssänkande. Hjärtats bästa vän i kosttillskottsbranschen, eller bästa vänner, den heliga trion för hjärtat, det är magnesium, Q10 och selen i terapeutiska doser. Och jag skulle egentligen vilja lägga till en fjärde där, MSM, som den gör mycket för smidigheten i kärlen. De 3 eller 4 då kan ofta, inte alltid, men ofta ersätta hjärtmediciner. Det beror självklart på hur svåra problemen är och vilka typer av problem det är och vad man har för övriga sjukdomar eller besvär och så vidare. Men ofta så beror hjärtproblem på brist på magnesium, Q10 och selen och även då MSM. Och tillsätter man då det, så helt plötsligt så försvinner hjärtproblemen, eller i alla fall minskas radikalt, eller i alla fall, även om inte ens det, så hjälper man hjärtat så att det inte ytterligare försämras. Så jag, genom åren så har jag träffat på människor som har kunnat ersätta sina hjärtmediciner med de 3 har det varit i allmänhet då, även om jag vill lägga till MSM som en fjärde. Men gör man det, så är det klart att man slipper hela förgiftningen av läkemedel, syntetiska läkemedel som kroppen inte vet vad den ska göra av, utan som den bara betraktar som farligt avfall och deponerar någonstans.
rensa ut i den utsträckning det går, men det går aldrig tillräckligt mycket. Kroppen har inte kapacitet att rensa ut i den hastighet som vi får in gifter. Så de kommer att lagras på olika ställen. Gärna i levern då, där de på sikt kan göra nästan hur mycket skada som helst. Så det är ju positivt att man blir av med förgiftningsaspekten och alla de biverkningar som kommer av läkemedel. Men man tar fortfarande någonting för att dämpa symptomen. Och egentligen så ligger det ett problem bakom. Vad är det som får hjärtat att känna sån obalans att det börjar flimra? Vad är grundorsaken? Och så länge inte man letar efter den och finner den och griper sig an den och läker ut den, så har man hjärtproblem oavsett vad man dämpar det med. Sen är det självklart att det är bättre att dämpa med någonting som inte samtidigt förgiftar kroppen utan som samtidigt stärker kroppen. Men det är fortfarande symptomdämpning. Så oavsett sjukdom, nu är detta bara ett exempel. Men det spelar ingen roll vilken diagnos ni skulle fråga mig om. Jag har den här, alltså hjärtproblem eller njurproblem eller sköldkörtelproblem eller mentala psykologiska problem eller magproblem eller lungproblem. Det spelar ingen roll, allergier, astma, spelar ingen roll vad ni säger. Mitt svar kommer alltid att vara att ta reda på orsaken, läk ut den. Och det är orsaken är, ska jag drömma till mig alltid här? Ja, jag gör det. Jag drömmer till mig alltid. Orsaken är alltid något av följande eller vanligare en kombination av följande. Låggradiga förgiftningar. Och i låggradiga förgiftningar, jag har någon sorts talproblem idag, så har vi till exempel toxiner, vi har toxiska metaller, vi har bekämpningsmedel, vi har mögel och andra biologiska toxiner. Men vi har också till exempel latenta virusinfektioner, som den här väldigt, väldigt trendiga Epstein-Barr, som man kanske har haft man har kanske var sjuk i körtelfeber en gång i tiden och sen så blev man frisk. Men viruset har inte lämnat kroppen. Och vi går omkring det, men de flesta människor har det. Men beroende på statusen för övrigt så agerar det eller så agerar det inte. Men också parasiter. Allt detta agerar på ett sätt i kroppen som ger symptom, eller kroppen behandlar det som låggradiga förgiftningar. Så det är låggradiga förgiftningar. Så avgiftning, allmän och generell avgiftning och riktad avgiftning. Näringsobalanser. Det räcker inte att äta bra därför att maten är inte tillräcklig. Plus att vi lever under både psykisk stress och fysisk stress i allmänhet. Vilket innebär att det går åt mycket mer näringsämnen. Så det räcker inte att äta bra. Det räcker inte att ta ett en om dagen piller för att täcka upp vitamin- och mineralbehovet. Utan man behöver sätta sig in i vad kroppen behöver och var man får det ifrån. Så näringsbalans är det andra. Och det är de två fysiska aspekterna. Och sen är det då energiblockeringar. Instängda känslor. Oläkta sår och oförlösta trauman. Och allt vårt mörker som sätter sig som energiblockeringar i kroppen och orsakar sjukdom. Och detta kan vara, alla de här tre kan också vara nedärvda. Så man kan ha, man säger att ja, men det är ärftligt. Ja, det är det, för att dina föräldrar är förgiftade. Eller dina föräldrar har energiblockeringar. Och det kan man ha i många led tillbaka. Och det kan också vara karmiskt att man tar det med sig från liv till liv. Men det är de här tre grejerna vi har att jobba med. Och sen spelar det ingen roll vilken diagnos man har fått. För det är något av detta. Och oftare än... Det är oftare två eller tre än att det bara är en. Jag skulle säga att det allra vanligaste är att det är alla tre. Att det börjar med en instängd känsla, alltså i just den kroppsdelen. Och sen så fylls det då på med att det blir en svaghet som där andra saker samlas också.
Så man kan välja att symptomdämpa. Man kan välja att symptomdämpa med läkemedel för att det är det man känner sig trygg med och det är det man är van vid och man fortsätter hellre där än att ge sig in i allt det andra som man tycker verkar svårt och konstigt. Helt okej, okay. Det är ett val man gör. Alla får välja. Det är det vi har vår fria vilja till. Man kan välja att göra ett litet skifte och byta ut de förgiftande läkemedlen mot icke-förgiftande kosttillskott. Därmed är det inte sagt att man inte kan förgifta sig med kosttillskott. Det kan man med allt om man agerar oklokt. Så det är inte det att inte kosttillskott eller kost överhuvudtaget, allting kan vara farligt. Så det är inte det jag försöker säga. Men läkemedel är alltid förgiftande. Kosttillskott är det inte om man använder det med förnuft. Så då kan man ta ett litet steg i rätt riktning. Eller ett förhållandevis stort steg, men ändå ett rimligt steg i rätt riktning och sluta förgifta kroppen och börja symptomdämpa med någonting som istället stärker kroppen. Och det är absolut ett steg i rätt riktning. Men det ultimata steget och det ultimata förhållningssättet är alltid, vad är orsaken till detta? Sjukdomar, oavsett vad diagnosen heter, sjukdomar kommer liksom inte utifrån som en oinbjuden gäst och säger att nu ska jag minsann sätta klorna i dig. Det funkar inte så, oavsett vad sjukvården säger, att ja, vi vet inte var det kommer ifrån och vissa sjukdomar bara får man. Nej, vissa sjukdomar får man bara inte. Man bara får inga sjukdomar. De kommer någonstans ifrån. Det finns en orsak och hittar man den orsaken, och det kan vara knepigt, i vissa gånger är det lätt, andra gånger är det jätteknepigt. Men hittar man de orsakerna, som sagt det är oftast flera, och läker ut dem, så kommer sjukdomen att försvinna. Sen kan det också finnas i vår livsplan. Vi kan ha skrivit in saker, saker som vi vill uppnå, som sätt på vilka vi vill utvecklas under den här livstiden som gör att, och där sjukdomen kan vara, eller ohälsa och allt det som det medför sig, kan vara ett sätt för oss att nå den utvecklingsnivån. Vilket också innebär att så länge inte jag har tagit hand om den utvecklingen jag vill göra, de insikterna jag vill komma till, den medvetande expansion jag vill genomföra genom de här utmaningarna som min sjukdom ger mig. Så länge jag inte har gjort det, utan jag liksom bara, jag vill inte utvecklas, jag vill bara bli frisk. Liksom när man är på det spåret, då finns alltid möjligheten att även om jag hittar rätt metod så kommer inte kroppen att svara på det. Därför att jag har själv lagt in en klausul att så ska vi inte ha det. Du ska först fatta detta, du ska först bli av med de energiblockeringarna genom den utvecklingen. Först ska detta ske, sen kan du bli frisk. Gör du det i andra ordningen så har vi liksom misslyckats med hela inkarnationen. Den möjligheten finns också. Så att, och det är ju det alla våra inkarnationer, alla våra liv, hela vår existens här bygger på att vi ska utvecklas. Så det handlar alltid om utveckling. Men det är alltså mitt väldigt långa och komplicerade svar till Lisa. Det är att ta hjälp av någon som kan tala om vad orsaken är. Det är det optimala. Inte Lisa, sa jag det? Förlåt, Lisen. Lisen menar jag. Jag ska inte uttala mig med namn när jag inte har glasögonen på. Andra frågan. Elinor Ryndahl skriver: hej Charlotta, en fråga som inte rör ämnet i videon, vilket är helt okej. Alla frågor ställs under senaste videon, så att det behöver inte alls om videon att göra. Men möjligen en uppstigningsfråga. Jag har sedan flera år tillbaka undvikit deodoranter som innehåller aluminium. Började genast svettas mycket mer och förstår såklart att det beror på att kroppen kan rensa sig fritt under armarna igen. Däremot gick det för något år sedan över till att jag inte kan ha parfymerade deodoranter heller, då det började irritera huden och klia något fruktansvärt. Så slutade även med det. Gick över till helt neutrala deodoranter men upplever ändå att jag periodvis svettas hela tiden utan att jag ens gör något. Ibland är jag bara fuktig under armarna och ibland luktar jag svett. Jag blir galen, försöker till och med att inte använda något alls under armarna, men det känns hopplöst många gånger. Det är så att man måste planera sina dagar och klädval efter detta och jag kan inte slappna av.
har detta med energipåslag att göra med uppstigningen. Det började bli mer extremt efter att jag tagit min första kurs i Reiki förra våren. Min kropp verkar inte få nog av att rensa ut svett. Jag hade hellre haft det under fötterna. Hade man kunnat välja så. Tacksam för tips om vad som helst. Tack för att du finns och all god energi du sprider. Tack så mycket, Eleonor. Här är mycket, mycket intressant i detta. Och mycket matnyttigt. Vi börjar bakifrån och säger att uppstigning och energipåslag, jajamän. Och att det kom i samband med att du gick första Reiki-kursen, det är också sannolikt. Eftersom den stor sannolikhet gjorde att du började öppna upp på ett annat sätt. Att du höjde din frekvens märkbart genom den utbildningen. Och då blev du också mer mottaglig för energiarbetet som uppstigningen innebär. Och speciellt det senaste året, men även tidigare än dess, men speciellt det senaste året så har jag i många videor pratat just om energipåslagen. Och det är i höstas, jag upplever att det var mer i höstas, men det kan också ha med min utveckling att göra. Att vara mer energipåslag i höstas, men sådana här riktiga, riktiga värmevallningar som kommer överens. Man skulle liksom vilja klä av sig naken och gå ut och ställa sig utomhus i vinterkylan. Den typen av värme som kommer inifrån. Och sen så håller det i sig kanske någon minut eller någonting och sen så lägger det sig igen. Och likadant köldpåslag. Att man på motsvarande sätt kan bli in i märgen kall. Så det spelar ingen roll hur många tröjor man tar på sig eller hur varmt man duschar eller hur varmt man har inne. Därför att man fryser inifrån. Båda de typerna är kopplade till frekvenshöjning, energipåslag och frekvenshöjning. Det är alltså uppstigningssymptom. Sen naturligtvis är man i klimakteriet så kan man få de vanliga typerna av värmevallningar också. Men detta är inte klimakterievallningar, alltså hormonvallningar, utan detta är energipåslag. Även om de ter sig kanske precis likadant, jag vet inte, men väldigt likt i alla fall. Så att är man i klimakteriet så vet man nog inte vilket som är vilket. Men de har olika orsak. Så det kan absolut vara en anledning. Sen är det ju väldigt smart att undvika, eller sagt att helt avstå från deodoranter med aluminium. Och det gör ju också att man behöver undvika eller avstå från alla antiperspiranter. Därför att det är aluminiumet som har den svetthämmande effekten. Sen vet jag att det finns inte många, men det finns en del antiperspirant på marknaden som har enbart örter och naturliga medel som har viss svetthämmande effekt. Fråga mig inte vilka, för jag har inte satt mig in i det. Jag har bara liksom, så här i periferin noterat att det finns. Men det är inte den. Alltså, aluminium har en Man kan vara, jag har själv erfarenhet av det sedan 90-talet under ett år när jag bodde i Miami. De hade väldigt effektiva deodoranter där och det var ju, eller antiperspirant, det var långt innan jag var medveten om någonting. Så det fanns ju dagar i den här tropiska värmen när hela min kropp var liksom genomsvett, utom under armarna där jag var snustorr. Då tyckte jag det var jättebehändigt. Nu ser jag det lite annorlunda naturligtvis. Men aluminium är så potent så det har den effekten. En annan effekt det har, det är ju att det går in genom huden naturligtvis. Och dels det sätter sig i lymfnoderna. Det påverkar tumörtillväxt i brösten. Och det sätter sig även i, eller transporteras upp till hjärnan och lägger grunden för Alzheimers. Så aluminium är någonting som vi inte vill ha på huden. Och speciellt inte dagligen på ett ställe som under armarna där det är så nära till känslig vävnad och till lymfnoder som kan transportera detta runt. Och dessutom under armarna där som är en naturlig utrensningsposition för kroppen. Därför kroppen renar sig, som Eleonor också är inne på här, kroppen renar sig
precis som ni renar sig genom tarmarna och via urinen, så renar kroppen sig också genom svett. Så vi vill inte täppa till svettkanalerna, för det innebär att här kommer liksom sopbilen och ska då köra genom hela kroppen, kanske ska köra ut med vissa produkter under armarna. Och så är det stängt. Ja, det är ju inte så att sopbilen kör hela vägen tillbaka och lämpar av lite här och lite där du skulle varit. Nej, men då släpper vi det här då. Kring alla lymfnoder och nära bröstvävnaden och relativt nära hjärnvävnaden också. Så att här kan man ju få alltså stora upplag av toxiner och annat som då bidrar till naturligtvis olika typer av cancer och annat. Så grejen med det här lite grann är också att vi vill inte låta bli att svettas under armarna. Socialt sett så vill vi, därför att det är så vi tränar och det är så vårt samhälle är uppbyggt, att man ska inte svettas och man ska inte ha fuktfläckar under armarna och man ska alltid se ut som man är nyduschad och fräsch som en nyponros, och det ska liksom inte märkas att man är människa, att man har fysiska att kroppen har fysiska funktioner, utan man ska mest bara glida omkring som någon sorts liten elva som varken går på toaletten eller svettas eller någonting. Det är naturligtvis en del av programmeringen. Och det är inte så våra kroppar fungerar. Och det är inte det naturliga sättet för våra kroppar att fungera. Våra kroppar behöver ha de funktioner de har. Och de behöver få utlopp på ett naturligt sätt för de funktionerna. Och svett är ett sånt sätt. Dels så är det en kontinuerlig avgiftningssystem, men också en temperaturreglering. Så det här med att man ska ha en deodorant som gör att man inte svettas, det vill vi inte. Vi har blivit lärda att vi vill det, men det vill vi inte. Tro mig när jag säger att det vill vi inte. Vi vill svettas under armarna. Det är naturligt, och det behöver vi lära oss också att både acceptera hos oss själva och hos andra. Vi svettas. Det gör vi för att hålla oss friska och för att hålla oss i balans temperaturmässigt. Och det är en av kroppens naturliga funktioner. Likaväl som att vi andas ut vätskedroppar. Alltså att vår utandningsluft är fuktig. Så kommer det fukt från bland annat under armarna. Det ska det göra. Den funktionen ska vi inte försöka trolla bort på något sätt. Den ska vara där. Det är ungefär, alltså det är egentligen ur ett rent kroppsligt perspektiv, så är det att jämställa med att säga nej, men jag ska sluta kissa. För jag tycker inte det är inte bra och det känns inte fräscht, och om man går på toaletten hos någon annan så hör de hur det skvalar i toastolen när man kissar, så nej, men det vill jag sluta med. Hur gör jag det? Nej, det går inte. Det vi ska ändra på, det är vårt förhållningssätt till det. Människor svettas under armarna. Så är det. Det ska vara så. Däremot, det som vi kan jobba med och som vi ur ett socialt perspektiv vill jobba med, är att vi inte ska lukta illa. Därför att svett luktar inte per definition illa, utan det är också ett resultat av hur vi lever och det samhälle vi lever i och förgiftningsgraden inte minst. En människa som lever i ett i stort sett giftfri miljö och som är avgiftad och i balans, näringsmässig balans och oförgiftad på insidan och som har god tarmflora och liksom hela kroppen är i balans. En sådan människa, när den människan svettas så luktar det bara varm människa. Det luktar inte illa. Möjligtvis om man har ätit något väldigt kryddstarkt, man har ätit vitlök eller man har chili eller cayennepeppar och sådär, så kan man säkert lukta av det. Men generellt, och ändå kanske inte så mycket, nu fick jag bli lite rättad här. Inte så mycket som vi är vana vid, därför att vi luktar så mycket när vi äter vissa livsmedel är för att vi har för lite magsyra. Har vi balans i mag och tarmar med tillräckligt mycket magsyra och matsmältningsenzymer så bryter det ner det mesta
av alla de lukterna också. Så att man kanske fortfarande kan känna en svag doft liksom av, oh, det var nog vitlök där igår. Men det är inte så som vi är vana vid nu, att människor kan fullständigt stinka av det de har ätit. Utan det är ett tecken på att man inte har tillräckligt med, eller att maten inte bryts ner tillräckligt mycket i matsmältningssystemet. Så det är ju någonting att sikta på, att vänja sig vid att det är okej att bli fuktig under armarna eller på andra ställen på kroppen. Och det är okej att kläderna blir fuktiga. Men att leva på ett sådant sätt och avgifta sig själv till en sån grad att det inte längre luktar illa. Och i det så ligger också att använda kläder med naturfibrer. Därför att har man en tajt polyestertopp till exempel och svettas, så spelar det nästan ingen roll hur nytvättad och hur avgiftad man är för övrigt. För att det materialet i sig, jag kan inte säga hur det går till, men det är som om det skapar lukt av ingenting. Jämför man det med att ha en bomullstopp på sig, så kan man kan bli dyngsur under armarna och bomullen luktar ingenting. Och polyestern är så att man får gå ut ur rummet nästan, man kan inte vara där själv. Så det är också någonting att gå över till naturfibrer. De harmonierar med kroppen på ett helt annat sätt. Så mitt råd här är avgiftning, avgiftning, avgiftning. Och man kan hålla på att avgifta generellt och man kan ta det lång väg. Men ofta så behöver man också ta hjälp för att hitta specifika saker som man är förgiftad med. Och utföra riktad avgiftning mot just de grejerna då för att bli av med det. Och man kan också behöva göra det i perioder. Att kroppen liksom är beredd att ta det så här långt denna omgången. Och sen behöver man göra en massa annat. Och man behöver komma i balans på andra sätt. Och så kanske det går något år. Och sen så behöver man göra en omgång till. Jag kan säga, när jag började med MSM för 12 år sedan nu ungefär. Dels så hann jag ju bara, jag hann inte ens upp i dos. Jag siktade på en tesked. Och man ska ju trappa in den försiktigt eftersom den är starkt avgiftande. MSM är starkt avgiftande. Och man kan få avgiftningssymptom helt enkelt. Och man går för fort fram. Både huvudvärk och yrsel och illamående och diarréer och hudutslag och klåda. Och allt det där vanliga att om man försöker avgifta för snabbt. Den typen av symptom kan man få av MSM om man går för fort fram. Så jag tog det långsamt och hade inga sådana problem. Men bara jag kommit upp ett par kryddmått så missar jag hela den vårens pollensäsong. Och annars brukar jag ha rätt stora problem med både björk och gräs och en del annat. Så det var väldigt effektivt. Men det som jag inte visste innan men som jag märkte då var att min svett började lukta något kopiöst illa. Jag hade kunnat tvätta mig flera gånger om dagen och det hade ändå luktat illa. Och det var ju lite desperat där ett tag tills jag då fick besked om att ja, men det är avgiftningen och ge det lite tid eller dra ner lite i dos eller, och så bara stå ut. Och jag kommer inte ihåg hur lång tid det tog, om det var ett halvår eller någonting innan det började lägga sig igen. Och sen kom ju då fördelen med att efter den avgiftningen att helt plötsligt så kunde jag svettas utan att lukta någonting. Och då trodde jag att jag var klar. Det var jag ju inte. För sen har den här cykeln återvänt under årens lopp. Att oftast, när jag hållit på i sig att avgifta på många, många andra sätt också. Så det är inte bara MSM. Men det var där jag blev medveten om det första gången. Och sen för varje gång och jag har använt olika metoder så har jag då avgiftat mer och mer i kroppen. Men fortfarande så är det så att till vardags så luktar min svett ingenting. Jag blir svettig under armarna och jag blir våt eller fuktig i kläderna. Men det luktar ingenting. Till och med så till den grad. Jag tvekade ett ögonblick om jag skulle berätta detta för ni kommer kanske tycka det är jätteäckligt. Men jag säger detta för att vi behöver ändra våra föreställningar om vad som är fräscht och vad som är okej. Det här föreställningen om att fräscht det är någonting som luktar av syntetiska dofter. Där man inte kan lukta människan. Och där man alltid är liksom ett steg ut ur duschen fräsch. Den föreställningen behöver vi ändra på. Så vad jag hade tänkt säga och kommer att säga är att det är till och med
så att nu när jag är så här avgiftad, att jag kan ha en tröja i naturmaterial då, typ bomull, och bli svettig, till exempel genom ett energipåslag eller någonting, där jag faktiskt blir, alltså där tyget blir, inte så det droppar, men blir fuktigt. Sen torkar det. Och sen kan jag ha den tröjan dagen därpå igen. Därför den luktar ingenting. Ja, den luktar kanske att jag kan känna att jag har haft den på mig. Liksom att det luktar lite av mig. Men inte tillstymmelse till svettlukt. Och dit kan man alltså komma. Men det är just det. Det skulle jag också säga. Att där är jag till vardags. Men fortfarande nu efter 12 års regelbunden avgiftning egentligen, så har jag perioder, speciellt nu när energierna är så pass starka och vi, som det har varit det senaste halvåret, och vi går igenom, ja, vi går, det är en form av avgiftning det också, frekvenshöjningarna är en form av avgiftning. Speciellt nu så har jag haft fler sådana perioder. Jag tycker, nej men nu luktar jag min svett igen. Vad är detta? Ska vi ha det så här nu igen? Men då är det en period när min kropp avgiftar sig ytterligare ett steg. Och så luktar det några dagar eller någon vecka eller någonting. Och sen så försvinner det igen. Och då vet jag att då har jag städat ett lager till. Sen blir det mindre och mindre. Det är inte alls liksom i närheten av hur det luktade från början. När jag verkligen var genomförgiftad på så många olika sätt. Utan nu är det mycket, mycket mildare och mycket kortare, och sen så är det liksom över igen. Så till vardags så, ja, jag svettas, mina kläder blir fuktiga under armarna, men det luktar ingenting. Och det är ett normalt tillstånd. Det är så våra kroppar behöver få lov att fungera om vi vill hålla oss friska och balanserade och må bra. Och det vill vi. Det är här uppe vi behöver förändra. Det är inte under armarna, utan det är hjärnan vi behöver förändra i våra tankar. Vad vi tycker är okej och vad vi inte tycker är okej. Först vi då som individer och så småningom hela samhället. Och det kommer att ske. Det kommer att komma en tid när vi ser tillbaka på andra halvan av 1900-talets och även lite in på 2000-talet. Överdrivna användande av olika alltså antisvettmedel och olika dofter som ska dölja precis allting som har med den naturliga mänskliga doften att göra. Vi kommer att se tillbaka på det och tänka att vad tänkte vi på? Hur kunde vi? Alltså att inte någon reagerade och tänkte att om kroppen funkar så kanske det ska vara så. Vi kommer att komma dit. Och vi kommer att komma dit där vi inte längre tycker att svett är någonting som är äckligt eller onaturligt. Därmed inte sagt att vi kommer att tycka att illaluktande svett är okej. För det är också snarare tvärtom skulle jag säga. Att den reaktionen eller den, om någon luktar illa och svett, så kan jag då tänka mig, nu extrapolerar jag lite grann fram i tiden. Att vi som de medvetna människorna i 5D konstaterar att men min vän, du ska nog ta avgifta dig lite grann, för det där verkar inte bra. Att vi kommer att dra den slutsatsen. Inte att fy vad du är äcklig, utan du är nog inte riktigt i balans på insidan. Du har nog fått i dig någonting som inte är bra för dig, för det luktar inte riktigt bra här. Och det är en helt korrekt observation. Och då har vi använt liksom kroppen och näsan och förståndet på allra bästa sätt att dra nytta av den information som kroppen ger oss. Och inte försöka dölja, egentligen så det är ju symptomdämpning det också, fast på ett annat sätt, extern symptomdämpning på det som märks utåt. Ska vi se, fick jag med allt det, eller var det någonting mer som... Ja just det här att det kliade med parfymerade, det är ju inte heller konstigt. Utan snarare, alltså i och med att du luktar så behöver du avgifta dig. Och när man behöver avgifta sig så betyder det att kroppen är överbelastad av någon form av belastning av låggradiga förgiftningar. Och då blir man också känsligare för allting. Även sånt som parfymer och ja, det kan vara tvättmedel eller nästan vad som helst. Men allt det här syntetiska som bidrar till ytterligare förgiftning. Det är helt naturligt att kroppen protesterar mot det. Så att, nej men jag vill inte ha det där. Jag har redan för mycket. Jag försöker göra mig av med det. Och kom inte hit med mer. Jag vill inte. Så att det är helt naturligt. Och
den känsligheten kommer att försvinna när du avgiftar dig. Men sen å andra sidan så kommer du samtidigt att expandera ditt medvetande, så du kommer inte att vilja använda den typen av produkter längre. Utan du kommer att vilja använda produkter som kroppen kan ta hand om. Och som den vet vad det är, alltså organiska produkter. Och med det sagt så vill jag också nämna någonting som man ofta får höra när man pratar om att naturliga dofter är bättre än syntetiska. Människor som då säger att ja, men jag tål inte de naturliga, jag tål inte eteriska oljor, jag tål bara apotekets parfymfria eller apotekets, alltså den typen av syntetiska varor. Jag tål inte de naturliga ämnena, jag tål bara det syntetiska för det är helt rent. Så kan det ju då bli när man har målat in sig i det syntetiska hörnet. Därför att kroppen som helhet är redan så överbelastad av allting att den blir känslig mot allt möjligt. Och då är det klart att kan man då ta fram på syntetisk väg ämnen som interagerar så lite som möjligt med kroppen, så är det större chans att man tålar dem. Men det är inte för att de i grunden är bra, därför de belastar också kroppen. Utan det är för att man har redan skapat en så stor överkänslighet genom belastningar. Att det här blir någon sorts missriktad nödlösning. Där man tycker att ja, men de här produkterna är jättebra för jag tålar dem. Ja, det är de egentligen inte. De är bara anpassade efter den belastningsgraden som man har. Så börjar man i andra änden och börjar avgifta och läka ut och kolla näringsbalansen och få liksom ordning på torpet igen. Så föredrar kroppen naturliga organiska ämnen, doftämnen såväl som alla andra ämnen, alla dagar i veckan. Därför att kroppen känner igen det organiska. Även om inte allting är till nytta, så känner den ändå igen kompositionen av det organiska och vet vad den ska göra med det, vet hur den ska bryta ner det. Eller vet hur den ska rensa ut det. Därför att det är uppbyggt på samma sätt som kroppen är själv. Det är det syntetiska som kroppen säger, what? Vad gör jag med det här? Och där som då bildas, alltså det lagras belastningar. Så alla kroppar vill egentligen ha organiska ämnen i alla typer av produkter. Både det vi äter och det vi tar på huden och håret och allting annat. Därför att det är saker som kroppen känner igen. Och om man inte tålar det betyder det att man har obalanser. Andra obalanser som gör att man redan har kommit upp i en så hög känslighet att man kan reagera på i stort sett vad som helst. Vilket för övrigt inkluderar elöverkänslighet. Jag bara säger det. Avgiftning, avgiftning, avgiftning. Och jag har gjort en video som heter grundläggande avgiftning. Och det är det generella. Och sen så kan man då behöva, eller man behöver i allmänhet, ta reda på exakt vilka egna avgiftningar, belastningar man har. Så att man kan avgifta dem specifikt. Med olika typer av näringsämnen som kosttillskott, mineraler, örter. Ja. Framförallt mineraler och örter egentligen, är det inte det? Men även alltså näring generellt och även kryddor kan också ha god effekt där. Men det finns mycket att läsa om det på nätet, så jag rekommenderar det. Nu tror jag att jag fick med allt det viktiga. Ja, tror jag. Jag känner mig nöjd där. Vi känner oss nöjda där. Så, mina vänner, jag önskar er en fortsatt trevlig fredag, trevlig helg, ha det bra, sitt lugnt i båten, ta ett äpple i skålen, drick mycket vatten, tänk fina tankar så löser vi det här. Ha det bra, hej!